Svag höger minus till tvär vänster minus. Svag höger. Svag vänster över litet krön. Svag höger halvlång nyper minus. Svag vänster över krön. Nyper medium. 180. Svag höger. Öppna över litet krön och nyper till medium vänster. I full höger över krön. 40. Medium vänster plus. 60 förbi vägskäl. Svag höger 60. Svag vänster minus. 50. Svag höger minus. 180. Svag höger över litet krön förbi vägskäl. 50. Svag vänster minus. 100. Svag höger. 150. Svag vänster över litet krön. 200. Pass upp, kommer fot på. Svag höger minus omgående H0 vänster. Tidigt. Till medium höger. Bra. Perfekt! Medium höger plus. Till svag vänster. 150. Full höger. 80. Medium vänster. Håll in över litet 50. Medium höger plus. Sten inner. Håll in. Medium höger plus, sten inner. 80. Pass upp, svag vänster över krön, öppen vinkel höger, katt. Krön 60, medium vänster plus 100. Medium vänster, halvlång, nyper K plus, katt. Till svag höger minus. Svag höger minus 50. Tvär höger här. 50. Pass upp. Svag vänster minus. Över krön. Omgående medium höger minus. Linje till svag vänster. 120. Full vänster. Pass upp. 60. K höger plus. Nyper vinkel. Ligg tidigt. 100, tidigt. 120. Bra. Full höger, 120. Svag vänster minus. Till medium höger plus. Nyper något halvlång. Känn på underlaget och öppnar 60. Full vänster, 80. Svag vänster plus, 80. Litet krön. Till krön ner och upp, 150. Platt, svag vänster minus, över krön, kinks, över krön, 500. Krön 80, pass upp, K höger plus, håll in, katt, omgående tidig, vinkel vänster, katt. Fan, är det efter detta krönet va? Ja, det är upp, och sen här nu kommer det tidigt, sen vinkel vänster, efter K. Till tvär höger plus, till tvär vänster plus, halt här innan nu. Full höger, till krön 120, K höger plus, håll in, upp, 50, dåligt. Svag höger, till K höger, 50, litet krön till K vänster plus. K vänster plus, det är svag höger, och vinkel höger, katt, 80. Bra. Svag höger. Till svag vänster över krön. 250. Medium vänster plus. Håll in över krön. Öppnar halvlång. 60. Full höger över krön. Full höger över krön. Svag vänster. Pass upp 60. Vinkel vänster. Håll ut och skär. Katt. 120. Medium vänster, över litet krön 40, medium höger plus sten inner till krön 40. Tvär höger, efter krön, tvär höger, till krön 200. Krön 150, öppen vinkel vänster plus. Krön 150, öppen vinkel vänster plus. Halvlång. Kinks. Över krön. 150. Hal. Medium höger minus. Håll in över krön.
till svag höger över krön, halvlång, nyper medium plus och öppnar till krön 50. På vänster, halvlång. Öppnar och nyper något, 50. Svag vänster över krön, svag höger minus. Till krön medium vänster minus, till medium höger minus. Till svag vänster minus, till 60, full höger krön, 50, fär höger plus, nyper, katt över krön. Katt över krön, till K vänster minus. Sten in där. Svag höger 100. Svag höger minus, litet krön, pass upp 40, vinkel höger. Vinkel höger. Till krön i svag höger. 40, K vänster plus, lång, håll in hela vägen, 80. Svag höger minus, svag höger minus, 150. Tvär vänster plus, håll in, 150. Tvär höger minus, halvlång, 60. Tvär höger minus, halvlång, 60. Medie vänster, halvlång, öppnar. 60. Svag höger, 120. Pass upp, tvär höger över krön. Tidig hårnål vänster. Tidig hårnål vänster. Ja. 80. Svag vänster, 120. K vänster minus till K höger minus. Till svag vänster 40. Medie vänster plus 100. Medie vänster plus över krön lång, pass upp, nyp något över litet krön ner. K höger plus. Ner K höger plus. Hela hagen. Till svag vänster minus. Tvär höger minus katt, 50 krön 40, full höger 60, medium vänster plus öppnar och nyper medium till medium höger minus 40. Svag vänster minus över litet krön, pass upp 30, K vänster minus, pass upp 30, K vänster minus. Ner 60, öppen vinkel höger, 60, öppen vinkel höger, full vänster. Full vänster till full vänster 60. Snabb svag vänster minus. Katt 120. Medium höger plus. Snabb! 60. Medium vänster plus. Håll in. 40. Medium höger. Svag höger minus. Ner över krön 60. Pass upp svag vänster till kort vinkel höger. Sten in där. Och håll höger förbi träd sen. 40. Kort vinkel höger. K höger. Igen. 80. Litet krön. Till medie vänster minus. Till svag höger över krön. Pass upp 30. Öppen vinkel höger. Katt i vägskäl. 60. Krön 80. Krön 80 igen. Svag vänster minus. 40 över litet krön. K vänster minus. Förbi vägskäl. 50, tvär höger plus. Tvär höger plus. 150. Krön. 80. Medium höger. Big cat i medium höger minus här. Till full vänster 40. Svag vänster minus över krön 50. Krön 80. Svag höger över krön ner. Till full vänster 60. Svag vänster, krön 40, svag höger 100. Svag vänster minus, pass upp 30, hårnål vänster, smyg! 120. Gott! 120, K höger minus, pass upp, bro och mål 50. Tack för skjutsen. Det var rätt halt.
Ja, men man får ju lita på svenska mer där ju, att jag plockat undan sten och skit i kanten. Vad sa du? Det blev någon extra katt. Ja.